Hej och välkomna till dagens video. Idag tänkte vi koppla in elhissar för fönstren på min Volvo 940 från 1994. Det är viktigt att ni fixar elschema till er bil, rätt modell och årtal. Googla så hittar ni på nätet. Det finns även kanske även i en Heines-manual eller sådär om ni letar efter det och inte hittar på nätet. Studera elschemat noggrant, läs och jämför med verkligheten, kontrollera flera gånger tills ni verkligen förstår att det är så att teorin stämmer med verkligheten och kontrollmät, det är mina tips. För att ni ska hänga med på vad jag gör i denna video så kommer jag visa vad jag gjort i kronologisk ordning. Det var nämligen så att jag bytte buckliga dörrar på högersidan av bilen och hade initialt därför bara elhissar på högersidan av bilen. Videor på omlackering och montering av dörrarna finns redan utlagda. Nyligen postades även en video på hur jag gjorde för att byta ut veven i förardörren till en elhiss. Byta av vev till elhiss i vänster bakdörr kvarstår att göra då. Jag rekommenderar såklart att ni börjar med förardörren och sen jobbar vidare med passagerarsidan fram följt av bakdörrarna. Det är det mest logiska och enkla. Löser ni också de svåra problemen först, men det kan ju vara kanske bra att titta på passagerarsidan här, för det är lite enklare att bara köra en elis åt gången och ett reglage och sen förstå sig på det komplicerade då med att koppla in styrningen av alla fönster från förardörrsreglaget. I denna video kommer vi dock först utforska elcentralens relevanta relä och säkring, kontakt i A-stolpen, framdörr samt kontakt i B-stolpen till höger bakdörr. Vi upptäcker då att bilens kabelhärva är komplett, åtminstone i min bil. Jag vet inte hur det kommer se ut i din bil. De olika årsmodeller och olika årtal kan säkert se olika ut i. Men i min bil så var bilens härva komplett och det enda som behövde kompletteras upp var härvorna i dörrarna. Jag hade ju mycket delar från donatordörrar. Men de var ju som är så vanligt på skroten att man klipper kabelhärvan i gångjärnet vid dörröppningen. Allt jag behöver göra är att fixa fram stift och populera ena sidan av kontaktstyckena och löda ihop med de avklippta dörrkabelhärvan. I övrigt i dörrarna så har jag ju använt min originalkabelhärva som inte innefattade några kablar för elhissar eller elspeglar eftersom jag inte hade de funktioner original i bilen då. Avklippta härvarna har jag rensat då så att det är bara de extra funktionerna i den härvan. Det är bara inkoppling av kablarna för fönsterhissar som görs här. Vi är lite längre fram i videon då efter jag visar lite av researchen jag gjorde här innan på elcentralen och högersidan så går vi vidare och börjar på förardörren och liksom jobbar oss vidare i liksom lite mer korrekt ordning. Förardörr, passagerardörr, bakdörrar. Häng med så får ni se hur det gick till i min bil. Så då tänkte jag berätta lite granna här om allt onödigt arbete jag har gjort. Jag har tagit loss den här kåpan och fått fram den här elkontakten som ligger här i. Eftersom jag inte har så mycket funktioner då så är det ju bara de här få i den kontakten. Däremot bilens kabelhärva har jag massa kontakter här då och då såg jag den här gulröda eller rödgula kabeln här längst ut. Den var ju det jag letade efter för det är där jag tänker att man ska koppla på elhissar. Jag vet ju att kabeln som går till elcentralen är gulröd, rödgul. Och det är ju så att elhissarna har jag sett i schemat då att de går på det här relät J här. Och det går ju tillsammans med sätesvärme tydligen, delar på det här relät då. Elhissar och sätesvärme. Jag fick dock inte några volt där ute på den gulröda i kontakten. Så jag börjar slita ut här hela elcentralen och börjar kolla och greja och ja, det visar ju sig helt enkelt att bilen har stått för länge i garaget och batteriet var urladdat. Men med lite laddning på batteriet och nyckeln i läge 2 här då så
kom det ju ström hela vägen ut till den gulröda där. Så riva ut allt det här var i onödan. Men då kan jag passa på att visa lite grann här då. Elcentralen. Ja, som sagt, det här relät J och det går till säkring 8 tror jag det var. Som det är kopplat till. Vi tittar lite på baksidan. Där har vi ju J då. Det är lite svårt att följa kablarna här, men man kan ju följa dem att de går till en säkring som sitter här. Och här har vi två stycken som går ner i samma kontakt. Det här är gulröda, precis där jag har min tumme. Där sitter de och det är de som går en till vänster sida och en till höger sida då. Och det som inte syns här bakom är ju det som sitter i den plastgrejen här. Här är den gulröd och det är den som kommer från relät då. Så det är mellan de här två som säkringen håller då helt enkelt. Vi kan också passa på att kolla in lite grann här då. För att lossa den här e-centralen så jobbar vi oss baklänges här nu när vi ska sätta fast den. Till vänster här, där borta, bredvid säkringshållaren, så finns det en liten flärp som man behöver trycka inåt. Och likadant på den här sidan finns det en ännu mindre flärp. Och sen så är det ju alltihopa på skenor här då. Så, då har jag slidat in elcentralen här igen då. Här ser vi då den ena klämman som man får klämma ut så. Och den här lilla flärpen här också får man hålla ut. Så kan man dra elcentralen framåt och sen lyfta upp den då. Eller snett uppåt. Så kommer den ut alltihopa. Och för att komma åt det här lite lättare då. Så sitter ju den här lilla facket här med SIG-uttaget. Och det sitter ju två stycken skruvhål där. Och den nedre är lite vinklat. För det går ju in då snett in och fäster i den här. Så det är den som håller fast alltihopa. Och på den här högersidan då sitter det flärpar. Så man sätter i högersidan först så här. Där har de hakat i rätt. Och så trycker man i den här. Så. Och så fäster man den med den nedre skruven då och den övre. Där är våra skruvarna tillbaks. Och den sista detaljen då är det här täcklocket utanpå. Och kan vi titta lite på baksidan på det. Så det är två flärpar här på vänstersidan. Och på ovansidan. Så att det man gör helt enkelt är ju att virka in det här. Stoppa i det på vänstersidan. Och sen trycka till här på högersidan. Och när man tar loss det då. Så är ju man känner knappt. Men det är en liten kant här. Så om man tar med en liten skruvmejsel här på högersidan. Så drar det rakt bakåt. Så hoppar den ut då. Sen var det ju bara den här askkoppen. Ska tillbaks. Då var allt på plats. Och alla flärparna är på rätt sida här uppe. Och ja. Handtaget här. Trycker man bara inåt och lite lätt uppåt så får man ut hela den. Och som sagt, här då, gulröd eller rödgul i den är till för elhissar. Så får vi se hur jag ska göra för att koppla in detta. Antingen får jag försöka fixa något här eller så får man väl sätta någon strömtjuv eller något på den här då. Mitt bekymmer här med att koppla in elhissar blev väl genast lite enklare. Det som är nu, jag har ju återanvänt den gamla härvan till alla de vanliga grejer i dörren. Så att det enda jag behöver är ju att koppla in själva elhissen då. Och då ska jag ju rensa den här härvan så att den bara innehåller dels röd och svart här till motorn, elhissmotorn. Och de här kablarna är ju alltså tre stycken här. Gråröd, blå och gulröd. Så vi får klippa upp det här. Och det är den gulröda då som jag antar ska kopplas ihop med den här gulröda. Och ha 12 volts konstant matning. Och de andra två ska väl
dra över till förarsidan då, så att man kan styra elhissarna från förarsidan också. Det står ju i elschemat hur de här ska kopplas. Här kommer det nu ut de kablarna som de tre stycken vi har från elhissarna som går hit upp då till reglaget. Då är det så, den här gulröda, den kommer ju här. Och då har jag kopplat in en kabel här. Nu råkar den vara rödvit. Jag hittade nämligen bland lite av de här bortrensade delarna från min gamla kablarva här, så hittade jag några såna här, satt i en sån här typ av den här kontakten är det väl jag har skrotat då och plockat ut de stiften som faktiskt passar rakt i här då, men då blir det ju fel färg på kablarna. Men ni får tänka er att den här rödvita är gulröd. Så den går hit upp och nu har jag bara lite temporärt tejpat ihop de här kabeländarna då. Så den rödvita här som ska vara gulröd ihop med den gulröda. Det är här det kommer 12 volt när man har slått på tändningen då. Och sen är det de här två andra då. Och det är den gråröda och den blåa. Och de här är ju de som ska komma från förarsidan. Men det jag har gjort för att bara kunna styra den med detta reglaget, det är att koppla dessa två, blå och gråröd, till en kabel här som råkar vara blåröd. Och till ett stift här som jag har listat ut då, att det är jord på det stiftet. Det blåröda har jag stoppat in här då i kontakten och den går ju då till den här kabeln här bak som är svart. Så det är ett steg ner här då i den här kontakten. Så att där har vi då 12 volt från rätt relä och jord. Så då jordar vi båda de här som är signal från förarsidan. Och i och med det så kan vi så slå på tändningen. Sätter i bältet här så det slutar plippa. Och i med detta då så kan vi då skicka ner den här rutan och köra upp den. Så i bara att man har kopplat in 12 volt och jord här så kan man styra den här i alla fall. Det här är en temporär koppling. Bara så att man kan skicka upp och ner rutan här. Så att jag har inte ens något reglage på förarsidan just nu. Så att det är därför jag har gjort den här temporära kopplingen. Men nu kan vi styra där. Nästa problem är ju, som jag tänkte lista ut då, är ju bakdörren. Och hur får vi signal till den då? Så här är det ju samma problem då. Vi ska hitta tre stycken kablar ansluta. Och nu kommer det då inte vara en sån här gulröd vi letar efter. Utan bakdörrarna har en speciell för att när man har så här, det finns ju två olika varianter och det ena är ju att man har bara elhissar på framdörrarna och så vevar det bak. Eller så har man elhissar på alla fyra. Och då finns det på förarsidan en knapp där man kan stänga av möjligheten för att styra dem där bak då. Det är ju, tanken är väl att man har småbarn där bak som sitter och pillar på knappen. Så då trycker man på sin knapp på förarsidan här då så får man dem inte styra längre där bak. Så den kabeln som ersätter då den här gulröda, det kommer vara en rosa kabel. Och tydligen ska det vara så då att den här kabeln som kommer här och går här. Och kabelhärvan som går under hela vägen här. Det är den här som går bak till bakdörrarna. Och där ser vi en rosa kabel. Så förhoppningsvis är det den rosa kabeln vi behöver. Jag tror ju så här att det är den här 940. Så finns det liksom en kabel här vad som sitter i bilen. Och den verkar ju vara en standard som inkluderar alla funktioner. Och sen så är det då de kabelhärvorna som ansluter i kontakterna och ut i dörrarna. De har bara de kablar och funktioner som bilen är bestyckad med. Så det är min förhoppning i alla fall.
Och det är därför jag tror att vi sannolikt bara kan leta upp vilka det är vi ska använda. Och ja, förutom den här rosa kabeln då, som ska ge, vi ska finnas en rosa både på höger och på vänster sida där bak. Det är den som ska ge 12 volt. Så ska det ju finnas de här två andra kablarna då. Och de är olika färg beroende på vilken sida det är. Och här höger bak, så nu kommer jag inte ihåg riktigt, men det skulle vara antingen grön och grå, eller så skulle det vara brun och någon mer färg. Det ser väldigt grönt ut i denna kabelhärvan som går bak här. Kanske finns det någon grå här någonstans också då. Där är ju en grå, va? Så grön och grå kanske vi kan hitta. Hittar vi det oanvänt i den här kontakten som sitter här inne, så sannolikt har vi hittat rätt. Om inte annat så kan vi ju bara koppla på de två i denna dörren på jord så länge. Så kan man ju åtminstone styra här bak fram tills det att vi har bytt och installerat elhissar på vänstersidan i bilen. För ja, här på vänstersidan har vi ännu inte bytt. Utan här ska vi installera hissarna i de här dörrarna som sitter på. Och helt enkelt ersätta då de här dörrsidorna med de dörrsidorna som har elhissar då. Så slipper vi, får vi skrynkelfria dörrsidor också. Men jag vill behålla dörrarna för att det är ju original rätt färg och sånt där då. Så slipper vi det problemet med att måla om dörrar på vänstersidan. De här dörrarna är ju fina. Det är bara att vi vill ha elhissar. Vi kan inte ha elhissar bara på högersidan i bilen. Ja, då har vi här då, när man har tagit ut de här kontakterna här, så kan man ju se, som på den här lite grann då, att det är lite grönt på den. Och det är ju för att den har ärgat. Och sånt leder ju inte ström, oxidering leder ju inte ström. Så att därför vill man ju göra ordning detta. Den kanske fortfarande funkar, den här kontakten, men det kommer ju bara bli värre och värre. Och till slut så slutar den leda ström och så har man ett jävelskap. Och leta reda på vad det är som har slutat liksom. Och om man tittar på de här då, så ser det ännu värre ut här. Den andra vi tog loss. Så sånt här passar man ju på att göra i ordning. När man är här och grejar i vilken kontakt man än är i hela bilen. Så tar man någon form av oxidklin eller elektronikspray eller vad det än är. Det är ju alkohol i de här sprayerna. Det är ju det som rengör. Och ja, helt enkelt sprayar och gnuggar lite grann så man får bort den här oxideringen. Så kommer ju inte det här oxidera så mycket så att det blir ett problem i de närmsta 10 åren i alla fall liksom. Så slipper man ju det. Så varje kontakt man är i, så gör man rent det här. Man kan ju ta lite sandpapper eller något också då. Om, ja, det kanske inte är så passande på dessa, men i vissa andra kan det ju funka med sandpapper då. Och helt enkelt slipa av det som har oxiderat. Så undviker man ju problem där. Och jag tycker att även om det ser som på vissa här, ser det ju väldigt blankt och bra ut, så kör man lite oxidrengöring även på dem liksom. Sen finns det ju, kan man köpa ett speciellt fett som leder ström, som man kan smörja in sina kontakter med sen om man är riktigt noggrann då. Så att förhindrar ju det att det blir oxidering. Men ja, bara man rengör lite grann så är det ju redan där liksom bra poäng på det. Så ja, jag kommer rengöra lite grann kontakterna. Medan jag har dem lösa så här. Det är mycket enklare att göra det när man har det löst än när det sitter i kontaktdonet. Så passa på. Det var det tipset. Så tänkte jag visa också på de här flatstiften då. Har ju tagit ut den här redan ur denna.
Det här var en kontakt jag inte var så himla rädd om, så jag har förstört plasten här lite grann för att få ut den. Och tänkte visa de här. Hur de ser ut då. Dels är det ju två stycken hakar på sidan här. De sticker upp som håller den i position. Sen är det också en liten flärp här på ovansidan. Som man behöver trycka ner då. Så jag spekulerar lite här nu. Men jag tror att om man kör in. Tittar här på ovansidan vart den här plastflärpen sitter. För det ser ju likadant ut i den här kontakten då. Att det är svarta plastbitar här. Det kanske inte syns så tydligt. Men där, bakom dem ska ju den här haken sitta då. Så att om man kör in något platt här precis ovanpå det platta stiftet. Så trycker man ju ner den haken. Och då ska man kunna dra ut stiftet, tänker jag mig att jag ska prova här nu då. Och den teorin funkar ju jättebra. Gick som en dans. Det var till och med ett litet skåra här i som man enkelt kunde trycka ovanifrån på den stiftet. Så nu ska vi försöka det på de här. Nu har vi ju två stycken platta här. Och vi behöver totalt 6 stycken. Här har vi 5, så vi har en extra. Men. 3 på varje sida i bakdörrarna behöver vi populera med platta stift för att få igång det här. I min uppfattning än så länge. Vi får väl se om det stämmer när allting är inkopplat sen. Hej hej igen. Nu har jag varit på Biltema. Handlat lite lödgrejer här. Så att jag köpte mig ett sånt här set för 250 spänn. Som innehåller lödpistol, lödpenna, lite verktyg här att peta med. Lödsug om man behöver ta loss någonting är ju det himla bra att kunna suga bort lödtennet. Det ingick lite lödtenn här och så här hjälp att hålla då om man jobbar på bänk och ska sätta ihop till exempel 2 kablar, så kan man ju sätta fast dem här då. Jag tänkte testa lite grann det här. Det sägs ju att de här grejerna är ganska värdelösa, men de kanske räddar mig ur min situation här just nu i alla fall. Det här är ju ett hobbysätt så att säga, extremt billigt, inkluderar många av de verktyg man vanligtvis använder. Det hade ju inte varit fel om det fanns ett förstoringsglas på den här heller. Jula har ett liknande kit som ser lite annorlunda ut. Då har de med förstoringsglas på sin sån här. Men ja, det blev från Biltema denna gången. Artikel nummer 17-010. Och det vi ska roa oss med här är ju att löda ihop de här avklippta kablarna. Det här är ju kablarna som är in i dörren. Så att de går in här, upp här, och det är bara till det här manöverreglaget då. Resten av elen här i dörren är ju den här dörrens originalhärva som inte inkluderar då elhissar och elspeglar. Här finns det ju också kablarna för elspeglarna, och de har jag bara tejpat ihop här för att hålla undan. De ska ju inte med nu. Och jag har fixat lite kabelstumpar här, så jag har dratt in genom den här muffen. Både det här är dörrens muff och genom muffen här i A-stolpen som går in här. Och de här matchar ju inte i färg då, men man kommer få hålla tungan lite rätt i mun här. Vi får väl mäta så att den och den. Men här i alla fall så sitter det ju de här stiften som vi behöver populera den här kontakten med. Så att det är anslutet till bilens kabelhärva här då. Så här är de övre stiften på båda sidor. Har vi ju där elhissarna ska kopplas in då. Så att yes. Just nu ska jag roa mig med att bara löda ihop de här. Sen kommer den här få åka in genom dörren. Den här in också i dörren, så har vi ju inte skarvat kabel mitt här i dörrspringan. För det här är det ju extra utsatt sen då med alla öppningar och stängningar och sånt här då. Så då kommer alltihopa få åka in här. Den här kommer väl trilla ner lite. Jag vet inte om vi fäster upp den här i den andra bilens original härva sitter ju där fastklämd i de hållarna där det ska sitta då. Men då får ju inte den här extra härvan här plast, eller vad vi ska kalla den som heter elhissarna,
Ja, vi kan ju buntbanda ihop de här eller något om vi vill hänga upp det så här, men vi får se vad vi gör där. Det viktiga är i alla fall nu att vi får ihop de här ändarna. Så det tänker jag göra, och det är lite trångt att jobba här. Jag har ju dratt ut den här enbart för att jag ska kunna jobba här emellan för att sen skicka in det i dörren. Så det kanske inte blir så mycket filmning på det. Men det är vad jag i alla fall jag tänker göra. Och kan vi kolla lite på färgerna här då. Här har vi de här vita kablarna med ett färgat streck på. De är till elhissar. Även den här är till elhissarna. Jag vet inte vad vi ska kalla den. Den ser ut som en lite blekt röd. Om vi ska kalla den. Det finns ju en rosa här också, så att den är inte rosa. Den är ju kanske orange då möjligtvis. Brandgul här på något sätt. Och det kan man ju enkelt se här då i andra änden. Så att ja, det är ju den här kabeln som går upp till de här reglagen då. Så att de ska vi inte använda. Men resten av alla kablar här ska vi använda då. Och då har vi ju gulröd och svart. Det är ju det som strömförsörjer själva reglaget. 12 volten ska komma här på den gulröda. Och den ska ju vara jord eller minus på batteriet då. Sen har vi ju lite olika signaler och sånt här då. Jag tänker gå igenom lite mer hur det här kopplas in sen. Just nu tänker jag bara löda ihop det. Så vi kör själva elinkopplingen separat här sen. Då går jag väl igenom elschemat och visar lite mer så här. Vi har ju lite olika färger. Det enklaste är ju kanske att se de här på kontakterna. Det här är ju kontakterna till bakdörrarna. Och då går det ju den här svarta och den röda till alla kontakter. Och sen är det ju det här som är signal ut då. Så här är det ju grå och grön. Går ju till ena sidan bak. Och den andra sidan bak är det ju här då, ja, gulröd, svart som strömförsörjer. Och så trycker man på knappen så går signalen ut här i gul och brun. Och så har man ju så vidare här då. Rosa och gulröda kommer ju 12 volt in igen då. Och på den rosa så går ju 12 volt ut till bakdörrarna. Såvida man inte har stängt av bakdörrarna här då. Så att, ja. Och sen så är det ju lite mer färger här då. Förarreglaget går ju bara direkt till motorn här. Så att det är ju bara passagerarreglaget sen då som är relevant. Och här går det ju återigen då gulröd in i den. Så den får 12 volt. Och sen går det ju då grå, röd och blå ut som signal. Så det är ju de signalerna man ska skicka till de andra dörrarna så man kan styra dem också. Så det är mycket med färgerna här. Men vi börjar med att löda ihop de avklippta kablarna. Det är alla som gör detta kanske har en komplett kabelhärva som man slipper så här avklippt och sånt. Så när jag pratar sen om hur det här ska kopplas så kommer jag ju använda de här färgerna. De här färgerna är ju helt fel och irrelevanta. Det här är ju kabelstumpar som är tagna från de avklippta elspeglarna. Så jag har ju stulit stiften ur den här kontakten och likadant på passagerarsidan då. För att få ihop 10 stycken sådana här med, och ser ut som kryss då. Så jag vet inte, man behöver, om det var 9 eller 10 här på förarsidan. Och så behöver man 3 stycken på passagerarsidan, sådana här kryss. Och sen så behöver man flata stift också då. 3 stycken på varje sida för bakdörrarna då. För att populera upp sina kontakter. Om man har, som jag då, att när de donatordörrarna har bara kabelhärvan klippts här i dörrgången. Yes, då har vi preppat lite här. Jag har tagit loss de här faktiskt kontakterna från reglaget här. Så jag kan skicka in den här kabelhärvan så långt som möjligt. Så jag har lite slack att jobba med här. Ska vi löda mot de här som är ganska korta här. Men då kan vi jobba lite här i alla fall. Här har vi lite mer kabel också. Så jag har skickat på. Ska börja koppla in den här svarta och den gulröda.
För med bara de två så borde vi kunna, då får vi ju ström till manöverglaset och då ska vi kunna köra den motorn som sitter på förardörren i alla fall. Så vi börjar med dem, mest relevanta. Och icke att förglömma nu är att få på krympslangen här nu först. Så att man inte lödar ihop och sen, shit, jag måste ta isär det igen för att få på krympslangen. Så vi har krympslang både på här på de här kablarna nu då. Så att vi kommer löda. Jag är inte säker på att jag kommer sätta dit den först. För jag vill kunna mäta här eftersom det inte är rätt färg på de andra kablarna vi ska. Så jag kommer mäta innan jag kopplar in det i vilket stift som går till vilken färg här. Kontrollmäta. Mäter man 14 gånger när man gör detta så att man inte gör fel. Men i alla fall, löda ihop här dessa på. Och sen har jag även satt krympslang på hela bunten här. Nu är det ju 5 stycken i varje här. Det var den största krympslangen jag hade som gick på de här. Så kan vi dra över sen också. Och sen så ska man ju egentligen inte göra som jag har gjort här då. Framförallt här ser man ju att jag har lite kort om kabel. Men jag har klippt alla på nästan samma längd. Och det bör man ju undvika. Om man klipper dem på olika längd så här. Så att om de skulle bli exponerade så kommer de ändå inte komma i kontakt med någon annan kabel. För alla är klippta på olika längd. Det är ju det optimala. Men nu har jag kört dem på i princip samma längd här. Eftersom jag har så kort om kabel. Så jag hoppas att mina kablar räcker i alla fall. Om ja, vi kör dubbla lager krympslang. Så hoppas vi att det räddar oss. Det får räcka. Yes. Då var vi redo för lite lödning här. Vi börjar med nästa som sagt. Det är lite trångt här så jag kommer nog inte filma det. Men jag har laddat med lödpistolen och här har jag lite lödtänn. Något gammalt jag hade från Biltema också. Säkert jättedåligt det här lödtännet. Men 19-2385 var det på denna. Så vi provar lite granna. Och ja, jag hoppar över filmandet men vi kommer väl tillbaka när det är färdiglött åtminstone lite granna här. Så får ni se sen. Yes, då är vi tillbaka här då. 5 första kablarna är inlödda. Och krympslang är på här. Jag ska bara värma den lite granna så den krymper. Så kommer det att slå ut i de här stiften då som vi ska populera i den här kontakten. Så här har vi de 4 stycken som kvarstår då. Och det här är ju till bakdörrarna. Eller rättare sagt, det här är signalen till bakdörrarna. Den ena och den andra. Och sen kommer ju 12 volten till bakdörrarna även via den här rosa kabeln då. Yes, så att signal till bakdörrarna har jag lämnat där hen ännu. Nu med detta så ska vi kunna få styra högersidan och vi ska även kunna styra förarsidan genom att de här svarta och den gulröda inkopplade räcker ju för att strömsätta reglaget och då kan vi styra förarsidan och sen så är det denna gråröda och blåa som är till passagerarsidans signal och sen som sagt då den här rosa är till ström bak så att man kan stänga av. Att de får styra sina. Så att vi ska ju egentligen bara matcha upp de här färgerna mot det som sitter här uppe. Och här sitter ju motsvarande färger då i den här kontakten. Så här har vi den rosa till exempel. Svart. Gulröd. Och ja, sen matchar det väl inte riktigt då. Det är ju så här att man får titta i schemat. Här är den, jag tror att det är den gråa här som går till den gråröda här. Och det är ju så för att det finns redan en grå någon annanstans i den här dörren då. Så då får man dra en rand på för att särskilja dem då. Så det kollar man i elschemat vilken som går till vilken. Men många av dem kommer ju vara exakt samma färg här. Som den gulröda till exempel då. Och den svarta. Och den rosa. Och så vidare då. Och här har vi bakdörrarna. Grön och brun och gul och grå. Ja, tvärtom ska det vara då. Alltså brun och gul är ju tillsammans. Så det är de som sitter på varsin sida. Och grå och grön. Så det är ju de här då. Det här är en dörr bak och det här är den andra dörren bak. Eller fönstren bak då.
Så vi kan ju börja populera de här stiften lite grann här nu då. Det var jädrigt drygt måste jag säga ändå att löda det här. Det här kittet här. Den här gick ju att använda. 100 watt står det att det ska vara. Man var tvungen att lägga kablarna här på insidan. För att den ska kunna värma tillräckligt mycket. För att kunna värma upp kablarna för att lödtennet ska smälta. Det är ju så att man ska ju värma kablarna. Man ska ju inte värma lödtennet. Och så att man lägger på lödtänd, värmer upp kabeln och lägger på lödtänd på änden på den först. Och sen så lägger man båda två här emellan. Och så fick man ju då för att pressa fram det så att de faktiskt smält, när de smälter att de faktiskt går ihop då. Och då fick man ju hålla med en liten tång här för att trycka fram det här i spetsen. Och den tången skäl ju också värme då. Så att det var väldigt svårt det här att så komma åt med en sån här klumpig pistol i ett sånt här trångt utrymme. Så ja, men det gick till slut. Jag försökte då eftersom det var trångt och sånt att använda den här lödpennan lite grann. Den här sägs vara på 30 watt. Men ja, jag skulle säga att den här på sin höjd klarade av att smälta lödtänd utan några kablar, ingenting, utan lödtänd direkt på spetsen. Mer än så klarar inte den av. I princip helt värdelös. Såvida man inte har något elektronikprojekt med extremt tunna ledare. Men då har man ju ett breadboard eller så kanske. Man kan inte löda såna här kablar som har flera ledare i sig. Möjligtvis att man kan löda en sån här lite kabel då. Extremt tunn sak med den här, men jag säger att den här är i princip helt värdelös. Provade tändsugen lite granna, funkade väl. Men ja, jag tycker köp inte ett sånt här kit är min dom. Köp något annat. Det här var inget roligt att jobba med. Extremt tålamodsprövande. Ja, och eftersom detta har varit så extremt tålamodsprövande nu så jag hoppas att de sitter ihop. De sitter absolut inte ihop så väl som jag hade velat. Jag hade velat tvinna kablarna och liksom lägga ihop löten och sånt. Det gick inte. Jag fick lägga på ändarna och sen bara löda ihop dem. Jag hoppas det här håller. Det är ändå ordentligt varmt. Det är inga kallödningar och så. Men jag litar inte på att detta kommer hålla för evigt. Utan det kommer säkert någon kabel lossa. Jag hoppas att de här hjälper till att hålla så att det inte blir allt för mycket påfrestningar på själva lödningen då. Men jag tror att det här kommer ge sig om några år. Men vi får väl se. Just nu får det vara som det är i alla fall. Och jag vill göra något annat. Vi har ju den här 5 stycken ledare här och vi har 4 stycken kvar. Men bakdörrarna lämnar jag där henne här nu. Nu kör vi lite koppling här så länge istället. För att är det lite roligare förhoppningsvis. Så kontrollmät här. Man kopplar inte bara in och slänger på strömmen och ser vad som funkar. Utan man kontrollerar, jämför mer schemat, kontrollerar, jämför mer schemat. För att vara säker på att man gör rätt. Ska visa en liten sak till här, se om det går att se det. Där sitter en liten flärp på den. De flärparna, nu när man testar här, ser man ju till att de är intryckta så här. Den sticker inte ut. Så att man kan stoppa ner den och sen dra upp den igen. Sen när man är helt säker på att man har rätt. Då trycker man ju här på flärpen. Härifrån. Så att den sticker ut här. För då sticker man ner den här i. Så kommer den fastna på en liten plastklack i den här då. Och sen så dessutom fäller man ju upp den här kanten då. Som sitter med 3 stycken hakar här. Så då hålls den på 2 ställen. Så kommer den inte hoppa ur. Så ja, jag kommer stoppa i lite stift så återkommer jag här sen och visa lite grann hur jag har gjort.
Och då kommer jag ju såklart ha kontrollerat mot elschemat flera gånger. Jag kommer kontrollmäta och så. Jag kanske visar lite hur jag kontrollmäter. Men om ni tittar på detta så kan ni inte bara göra som jag gör. Utan ni måste själva vara säkra på att eran koppling är rätt. Att ni gör rätt. Och framförallt när man kopplar el så är det extremt viktigt att man förstår vad man gör. Att man själv har en förståelse och tror att jo, men det här blir rätt. Man kontrollerar så att det inte finns några. Man följer liksom schemat och tänker så som man har tänkt. Och så kollar man att det inte finns några kortslutningar någonstans. Och att man har förstått sig på allting rätt. Ställer liksom, kontrollerar sig själv i och med att man gör detta. Det går inte bara att apa efter någon annan. För då blir det fel. Det är så himla lätt att göra fel. Man håller på och kopplar och man blir lite trött och så. Ja, men det var nog så här och så kör man liksom. Det kommer bara sluta dåligt. Skaffa er egen förståelse. Jag kommer visa här hur jag har gjort. Så att se inte detta som en guide. Utan se detta som att när ni bygger egen förståelse. Så kan ni sen dubbelkolla mot det jag visar. Att det era tänk stämmer mot vad jag gör här. Och så tänker vi också då på att de här färgerna är ju nu helt fel. Det här är påskarvad kabel till det här. Det är de här färgerna som stämmer. Så de färgerna är ju här under då. Så att jag kommer hela tiden referera till dessa färgerna. Även när jag tar den här kabeln då. Så. Mm. Så är det. Jag kopplar lite grann så återkommer vi strax. Så. Nu har jag populerat den här kontakten här. Med de fem första kablarna. Och det är de här då. Gulröd, svart. Blå. Rosa och gråröd. Och de går ju då till. Blå går till blå. Gulröd går till gulröd. Och den översta här är tom på min bilkontakt. Och sen har vi då de andra här. Gråröd går till röd. Svart går till svart. Och rosa går till rosa. Så ser det ut. Nu ska jag kontrollmäta här då. Och som sagt så stämmer ju inte färgerna här nu då. Utan jag kommer kolla på denna sidan. Kollar, dubbelkollar, så ska den sitta. Och ja, då har vi den röda här. Kommer kopplas till den här som är fel färg, som råkar vara vitgrön nu då. Jag ställer min multimeter här på det här fina pipläget här. Så satte jag den på fel här. Den med ljudsymbolen här. Och då sätter man ändarna så piper det. Då börjar vi kanske med gulröd och svart har vi ju här. Jag tar den gulröda. Och så tittar vi här vart den gulröda ska finnas. Den ska finnas där. Och jag vet inte om det är enklast att komma in härifrån. Där hade vi kontakt. Och när man kontrollmäter så här så är det inte fel att stoppa i på alla de andra också då. Kolla så att det inte är någon kontakt där. Så att man inte har någon kortslutning någonstans. Och det har vi ju inte då. Utan där har vi kontakt. Precis som det ska vara. Då har vi den svarta kabeln här då. Med gulröd och svart så ska vi kunna styra förardörren. Och får vi titta här på våran sida igen. Den svarta ska vara där uppe. Där har vi kontakt. Och kollar vi alla de andra också. Ingen kontakt någonstans. Yes. Sen är det inte fel att sätta ihop de här då och mäta faktiskt här då. Så att man inte har vänt på de här två sidorna. Utan att man mäter faktiskt där man har färgen här då. Men nu vill inte jag sätta ihop de här riktigt ännu. Jag mäter alla här innan jag ens stoppar ihop det. Jag fortsätter här med blå och gråröd. Den blåa har vi då där uppe va?
blåa. Och den blåa ska gå till... till... blå ska sitta på den sidan. Och jag vet att den är vitblå, den här kabeln som... så, där har vi kontakt. Blåa, och tar vi gråröd här. Mäter jag lite i den kontakten bara så jag vet att jag har stoppat i rätt hål. Framsidan. Gråröd här kommer den. Och om jag minns rätt så skarvas den över till den vitgröna här. Där hade vi kontakt. Och den vitgröna kommer kopplas ihop med... den röda här sen då. Så att det stämmer ju. Gråröd till röd. Då har vi ju inte kopplat in bakdörren ännu. Däremot så har vi kopplat in strömförsörjningen till bakdörrarna. Det är den rosa. Och den rosa sitter där. Så den ska vara på tredje här på vänstersidan. Där hade vi kontakt också. Nu har jag kollat så att alla går så. Nu med tändningen av och batteriet urkopplat så kan vi stoppa ihop den här kontakten och kontrollmäta här på och till kontakten där. Då vet vi verkligen att rätt färg går till rätt färg. Då har vi varit riktigt duktiga här. Då, om det går åt helskotta efter det, då är det ju bara att man har tänkt helt fel någonstans. Och ja, det får vi hoppas att vi inte har gjort. Och det känns som att färgerna stämmer och allting. Det är lite för öppet mål här för att det ska kunna gå fel. Så, vi kontrollmäter en gång till då. Kanske jag bara tar en på varje sida här. Vi tar en gulröda då. Den ska gå till andra sidan. Så gulröd. Där hade vi den. Då vet vi att vi inte har vänt på sidorna här. Jag kollar på en gulröda och på den rosa här då. Så. Rätt går till rätt. Yes. Nu är det inkopplat. Vi gör en liten paus här. Då återkommer vi strax. Yes, då är vi tillbaks. Då har jag satt i de här två i manöverreglaget här för framdörrarna. Den här har jag inte satt i ännu. Orkar inte mäta där bak ändå. Men ja, när man vänder upp och ner på så här då, så är det ju den här med det gulröda och svarta som går ut i svart och röd. Det är ju till motorn. Vi ska sätta ihop den här motorkontakten också. Så. I och med detta och att det är ihopkopplat här så ska vi nu kunna styra förardörren. Och jag har även satt i den här andra, den som har gråröd och blå på sig. Det kommer ju en svart och gulröd in i den och blå och gråröd som är signal ut då. Det är ju passagerarsidan. Så nu är det upp till bevis. Får vi se här om det händer något när jag trycker på knappen. Ingenting. Och det är ju för att jag har varit lite ivrig här och inte slått på tändningen såklart. Jag hade på den alldeles nyss här men jag stängde av den precis innan. Då slår vi på tändningen. Så. Nu ska vi se. Nu lyser det här alla lamporna. Och så gör vi ett nytt försök här då. Så. Då trycker vi neråt och förardörren åker neråt. Kör vi upp den. Passagerarsidan. Händer ingenting. Och det är för att det inte är inkopplat på passagerarsidan helt enkelt. Så ja, nästa steg är väl att populera upp de tre här borta då. Det är ju en, den strömförsörjer ju sig själv, den här där borta. Så att den här kan man ju inte stänga av från förarsidan. Utan
Den har alltid ström på sig där borta. Och sen har den ju två signalkablar då. Så tre stycken ska kopplas in där. Och sen är det ju tre till varje på bak då. Så ja, men det känns som vi är på väg här nu. Förarsidan är inkopplad. Här ska vi ge oss på passagerarsidan. Tjena, då var det dags för inkoppling lite innan på passagerarsidan här då. Här har vi ju våra tre fönsterhisskablar. Det är likadant i den här dörren då, att originalhärvan är tillbaksatt utan fönsterhissar. Och sen så är härvan rensad. Så att det är ju bara den här kontakten, kablar ner till motorn och sen tre kablar hit ut då. Och de här är ju klippta, så här kommer vi få skarva. Men här har vi i princip då, så det kommer vi koppla hit ner till den här kontakten som finns. A-stolpen på passagerarsidan finns den här, gömd bakom den här plastkåpan som man kan ta loss. Och den sitter ju lite konstigt då. Dels är den instucken så, och dels så ska den sen den här åka bakåt. Så. Det är en historia i sig om man får loss den här kåpan utan att göra sönder den. Den ska i två riktningar för att komma loss. Och yes, men i alla fall, då ser vi ju här på bilens del av kabelärvan här då, att vi har en röd på denna sidan. Och på den andra sidan så har vi blå och gulröd. Gulröd ska ju kopplas till gulröd här. Blå till blå. Och röd till gråröd i dörren. Och anledningen att den här är gråröd och inte röd är ju för att det finns ju redan andra röda kablar här i dörren. Så att man får köra med sån här färger med streck på för att det inte ska blandas ihop. Så gråröd till röd i bilens härva. Yes. Vi gör ett litet försök här då för att visa hur jag populerar den här med extra kablar då. Det här är ju kontakten som kommer från dörren. Det här är ju original härvan då, och vi ska ju koppla i de här tre extra. Och eftersom bilens här då har de här platta stiften, så ska vi då i våran sida här från dörren stoppa i extra såna här fyrkantiga saker som helt enkelt glider över stiftet här då. Och när man ska göra detta, så först har man sin kabel här då. Och då tittar man här på undersidan. Här sitter ju en liten låsflärp. Och nu kommer jag montera dessa permanent. Den låsflärpen, om man ska provmontera lite grann och så kan man ju ha den intryckt så att det blir lätt att ta ur dem igen. Men nu vet jag vart den här ska sitta. Och blir det något konstigt så får jag ju, är den ju lös denna andra ändan här. Så jag böjer ner min flärp här nu. Och så ska jag stoppa i den. I den här. Och när man då ska ner med den, så sitter det ju en sån här hållare här, eller man ska säga, som är en extra försäkring. Så man får lyfta på de här öglorna, tre stycken. Och så kan man ju vika ner den här så här då. Och då kollar man så ingen av dem som sitter där hoppar ur. Eller åtminstone har kanske tagit ett kort innan på vart de satt någonstans. Så, och så är det ju enklast då om man håller låsflärpen in mot mitten på den här då. Det blir lättare att montera ur dem sen om man ska göra det. Och jag tror det är så de ska sitta egentligen. Men även om de har suttit lite olika här. Men det är väl folk som har haft dålig dag på jobbet. Kanske. Så, då tar man den här. Och så kollar man här då vilken sida man har låsflärpen på. Där har vi den. Och vi ska ha den. Tittar man på den andra här. Längst upp är den röda. Så längst upp i hörnet här. Stoppar man ner den. Ja, jag pausar här och använder båda händerna lite. Så, då var den i där. Och ja, när man har populerat upp dem så här, så fäller man ju upp den här igen då. Se till att alla tre hakar i. Och den här kommer ju också hålla ovanpå kragen på själva det här metallkontakten här då. Så att de inte kan trilla ur heller. Så det är dubbel försäkring. Så där har vi den. Och nu har vi då tre stycken avklippta kablar här. Som vi ska
dra igenom här och ut då. Och löda fast i de här då. Yes. Tänkte bara visa här lite snabbt att tro att man ska kunna sticka igenom det här genom ett extra kabel här på plats. Men det här gummit på plats inne i A-stolpen här då är bara att glömma, för att det sitter ju en sån här buntband på alla såna här genomföringar då. För att verkligen se till att det klämmer åt kring kablarna. Så att man måste ta ut dem och släppa på buntbandet innan man för igenom. Så kommer man igenom, så får man sätta på ett nytt buntband sen och se till så att det är tätt så att det inte kommer in fukt och sånt. Att då är jag ju kontakterna om inte annat. Så. Yes, det är bra att hålla det tätt. Det var det. Jag tänkte bara visa det här. Att överallt sitter det sån här, även om man inte ser dem utifrån. Så ibland måste man ta ut hela gummit för att se vart den sitter och klämmer åt. Så, ja, då tänkte jag försöka göra lite ordentligare här på denna sidan. Vi har lite mer kabel att jobba med och det är lite färre kablar och sånt här då. Så att jag har förberett lite grann här. Skalat kablarna ganska långt nu då, en dryg centimeter här. Så ska jag se hur jag tänker göra här när jag lödar ihop dem. Ska bara klippa den här sista gula här, det är ungefär samma längd som de andra. Där tror jag vi tar den. Så, bort med den. Och så skalar vi den här också. Ja, vi kan nog till och med ta lite till. Vi får en dryg centimeter här. Frilagd. Så. Sen tar vi då den här kabeln. Och så särar vi på de här lite granna. Man får två, tre eller fyra grupper sådär. Så. Och så gör vi likadant i andra ändan här. Sära på dem i några olika grupper. Så då ja. Och så tar vi de här då. Och så lägger vi dem mot varandra. Och så att de går omlott de här grupperna då. Och sen viker vi upp dem lite och så virar vi runt här nu då. Vrider allt detta runt här så att den dryga centimetern viras runt här och låser i varandra. Då får man här en jättestabil skarv. Och lägger man dessutom löten på här och värmer upp kabeln ordentligt så det inte blir en kallödning så... Så behöver man inte oroa sig att detta går upp. Även om lödningen skulle spricka så kommer den här sitta ihop. Och har du dessutom krympslang på så hjälper det att hålla ihop det. Och med tal på om krympslang här så glömde jag ju sätta på den nu innan vi skarvar ihop den här. Så jag får ta isär den igen och ja, börja om från början. Så jag kommer göra så på alla tre här nu då med krympslang på nästa gång. Ja, sen får vi se. Jag har en krympslang redan på här runt alla de här tre som jag tänkte använda som skyddshölje. Kanske också sätter lite eltejp här runt den andra kabelstammen. Och sen så när vi har satt ihop de här kontakterna så drar jag nog in det här för att inte den här ska ligga här i dörrspringan. Utan jag har ju kabel här nog för att kunna dra tillbaks där in genom så att skarven hamnar in i dörren istället. Så det är väl det så jag tänkte försöka mig på. Så. Jag jobbar på lite granna.
Så, då var det här inkopplat. Kontakten sitter ihop här också. Kablarna är och de ska bara dra sig igenom in i dörren här. Men det är tillräckligt för att vi ska kunna testa det här. Så vi gör väl ett första prov här nu då. Gick det lite trögt. Så vi får gå runt och testa från förardörren här nu också. Yes, då är vi vid förardörren och plockar fram den här dosan. Ska vi se. Ja. Den här är inkopplad då med den blåa och gråröda kabeln. Och vi filmar väl där borta. Neråt och uppåt. Så det betyder ju att vi har kopplat. Nu kanske vi ska göra en kontroll här också då. Då är det bra om man kopplar ur när man gör lite såna här extremkontroller kanske. Ifall man har kopplat fel nu då att trycka på båda knapparna samtidigt. Vad händer då? Då ska det ju inte hända någonting om jag minns rätt från min barndom när vi åkte i såna här bilar original. Att trycker båda så står rutan still. Såvida man inte trycker åt samma håll då förstås. Men ja, så är det. Nu har vi förardörr och passagerardörr fram fixade. Nu är det bara de tre stiften på vardera sida i bak. Och för det så behöver vi ju dessa inkopplade. Och det är nästa steg då. Lösa bak helt enkelt. Det är bara att fortsätta i samma anda. De här ska ihop med fyra av de här. Och så ska det ju populeras in i den kontakten där. Så får man veta på vilken som går till vilken sida. Så det är ju rosa 12 volt till båda sidor. Och sen så är det ju gulbrun till ena sidan och gröngrå till andra sidan. Enligt elschemat. Och vilken som är vilken sida, det kommer jag inte ihåg nu. Och det kanske man ska dubbelkolla här så att elschemat faktiskt stämmer med verkligheten och så vidare då. Så att det är alltid bäst att kontrollmäta. Så att man kan inte bara gå på färger utan man kontrollmäter så att verkligheten stämmer överens med teorin. Så. Men nu har ni sett mig löda kablar så att jag kommer löda ihop det här lite granna. Färgerna finns ju här. Gul och andra sidan har brun. Och sen så är det grön och grå. Och här har vi den rosa ovanför då. Så att det är de stiften som ska populeras här. Rosa sitter ju redan i här. Den är ju vitbrun i den påskarvade kabeln. Så att det är de här fyra övriga här då som ska in här på de här stiften. Till matchande färger här då. Så ja, jag kanske återkommer när jag har fixat det. Så en liten update här nu innan jag slänger på dörrsidan. Nu har jag lödat ihop de sista kablarna, kontakterat upp och ja, jag kan passa på att visa här under då. Stoppa tillbaks den där den låg. Och det är ju inte så, man tar ju bort den här sidopanelen här. Men själva kontaktstycket är uppstoppat bakom den övre panelen här. Alltså innanför öppnaren till motorhuven och så in bakom den panelen som sitter här uppe då. Så att ja, om man tar bort den här sidopanelen så ser man den inte direkt så utan man får känna lite efter kablarna och pilla ner den där då. Så hittar man den. Gummorna är tillbaks här inne i dörrspringan. Så. Och kabeln har jag dratt in här nu så skarven ligger precis här innanför. Där kablarna är skarvade. Jag har tejpat lite på dem här också för att de ska få lite extra skydd. Runt allihopa då. Det är krympslang på var och en och sen tejpat runt allihopa. Och sen så har jag buntbandat fast den här då i den andra kabeln. Och så sitter det upp här och igenom nu då. Så får man ju lyfta på den här sen när man ska stoppa in den här plasten som sitter här ovanför då.
den som ska sitta här i dörrsidan. Så yes, jag har lagt fram mina högtalarkablar. Och här har vi kontakten till här, varningslampan här i. Så det är ju de två kontakterna då som ska anslutas. Och sen hänger vi på den här dörrsidan. Så sitter den på plats. Behöver vi förhoppningsvis inte in mer i den här dörren och pilla. Och så kan vi skruva tillbaka den här panelen också då. Så, och så här såg det då ut när dörrsidan var på. Nu har vi ju den skrynkelfria sidan från donatordörren här. Vi ska sätta på den här inredningen. Jag ska göra rent lite här först. Sen ska vi fixa en sån här täcklist som funkar med elhissar. Våran list är ju här och eftersom det här är för vev så har man ju ett sånt här fack här istället. Och den för elhissar är ju uttag här i då. Så antingen får vi kapa ut i denna eller så får vi skaffa en annan. Högtalargallrarna är på. Och min uppfattning är ju att de ser väldigt lika ut. Men jag tror att den här vinkeln är lite annorlunda här. Ni ser den är lite längre på ena sidan än vad den är på andra. Och att det är faktiskt olika på vänster och höger de här skydden. Så att försöker man sätta fel så testa med det andra. Och ja, glaset i. Den här facket var lite sprucken på ett par ställen. Vi kanske kan limma det. Annars så får vi se, tror jag att den här var hel i originaldörrarna. Så vi kanske, den är ju lite repig och den här också. Kan vi skruva över den här. Däremot på högersidan så hoppas jag att facket i den här donatordörren är vettigt. För där var det ju krossat det i originaldörren. Så. Vi hänger på den där också. Ska fixa lite med kablarna. Dra igenom dem och in i dörrsidan och tejpa dem lite grann och så kanske. Så hänger vi på den sidan också. Så har vi satt ihop här. Ja, vi ska på med den kåpan här också. Och likadant sen då på andra sidan. Så har vi klarat av här allt där framme. Då är det bara bak som ska fixas. Då är det ju elhiss ska installeras i den här dörren. Dörrsidan ska bytas. Så att den blir skrynkelfri. Ja, och sen själva inkopplingen då. Ligger ju avklippt kabel i den dörren där borta i alla fall. Och det kommer det ju göra i denna när vi väl har installerat elhissen. Så. Det här var i alla fall framdörrarna avklarade. Alldeles strax i alla fall. Så, innan vi sätter tillbaka den här panelen då. Den ska ju sitta så i bilen. Den här långa flärpen går ju upp vid sidan där bredvid instrumentpanelen. Så att här är det ju någon liten vit grej. Här är något uttag. Och sen satt skruvarna så här. En liten svart kort skruv här uppe. Och en längre skruv med bricka här nere. Så då var kåpan på plats här och vis av erfarenhet kan jag väl säga då att den här hade varit bättre om man inte tog loss alls. Den ska ju sitta på plats och så slidar man in den här. Slidar på den. Nu orkar jag inte ta loss den så jag skruvade dit den på platsen och stoppade in den och knugglade emellan den och skruvade fast den. Men låt den sitta på plats. Så är det denna skruven här uppe, korta. Skruven där nere är långa. Och så lossar man ju på den här täcklocket och den skruven som sitter här också, en Torx 25. Så man kan lyfta på denna och komma under. Och trycka upp den här där bakom och ja, slida in där inne då vid den vita. Och den vita slidar ju på, den håller ju uppe den här kåpan som är här uppe då i taket här under vid piralstället. Så då var det återställt där. Då ger vi oss på passagerarsidan. Så, då har vi fått på dörrsidan och alla tillbehören. Förutom den här inredningen då. Här. Vi har också kvar att sätta tillbaka slida på den här. Så, den ska ju slidas in i den här skenan.
Och så ska den hållas ut här för att sen att den här flärpen trycks in emellan de här gröna då. Och sen så ska den vara under här hela tiden. Så, och den här får man peta under också. Utan att bryta av den här. Så är det tillbaks. Vi har en hel men lite repig och ful. Och förhoppningsvis kan vi tvätta upp den här dörrsidan så att den ser bättre ut. Jag väntar lite med att sätta på dem så städar vi dörrarna först. Det orkar jag inte riktigt med idag. Så, glaset är tillbaks, högtalaren, de tre plupparna här under. Till och med satt i den här spärren här och i med den här sargen här. Så, ja, sätta tillbaks den här kåpan blir det sista för idag. Och simsalabim så var den på plats. Den här tipset för att sätta tillbaks den. Det går alltså utan att ta bort hela den här och, eller någonting annat. Utan man kan sätta dit den på plats själv. Och då ordningen som jag gjorde detta var. Ha loss den här då. Stick under den här under först. Backa tillbaks den. Försiktigt böj på denna, den är skör. Så att den kommer under, petar upp. Se till att den slidar i här. Så den åker i sitt fack framåt. Och sen håller man ut här. Så kan man ju titta då så att den gröna ena flärpen på den gröna hållaren här. Kommer på denna sidan om den som sitter innanför här. Och sen så bara tryck in det här då. Och då ska man ju se till så att det kommer innanför den här listen hela vägen. Så att man kan ju trycka in lite här. Så att det kommer innanför den här hårda listen här. Sen kommer under där. In så. Och sen så är det bara att stoppa i skruven. Torx 25. Och på med täckluckan. Så har man det på plats. Alltihopa är tillbaks. Skönt. Nu ska vi stoppa hit mattan. Kanske städa här någon gång. På återseende nästa gång.